Jag fortsätter nu serien med primitiver till olika typer av funktioner. Och turen har nu kommit till uttryck där vi har rötter med, fast denna gången har vi rötter av andragradspolynom. Och vi ska titta på några speciella exempel. Och det vi ska utgå ifrån här det är två stycken standardprimitiver. Så jag tänkte skriva ner dem och påminna om hur de ser ut. Så den första av dem det är följande. Så primitiven till 1 genom roten 1 minus x2. Så här har vi ju ett uttryck med roten av ett andragradspolynom. Och det här är en standardprimitiv för att det här är, det känner vi igen från standardderivaterna, det är derivatan av arcsin. Så det här är arcsin. Sen har vi en annan variant också, en standardprimitiv. Och det är om vi har 1 genom roten och så x2 plus alfa. Där alfa är någon konstant. Så ni ser att skillnaden här, nu hade vi, här hade vi något negativt framför x2. Här har vi något positivt framför. Och den här är kanske inte bekant som en derivata till någonting speciellt direkt. Så det här är lite nytt som en av de få standardprimitiver som inte är någon standardderivata direkt. Så den här får vi i princip lära oss, en av de få vi behöver lära oss nytt. Och primitiven till den här ser ut som ln, absolut belopp. Och det vi får här är då x plus roten x2 plus alfa. Det ser lite märkligt ut, men så ser den ut. Och i och med att den här är lite ny, den här andra, så låt oss verkligen kolla att det här är primitiven till 1 genom roten x2 plus alfa. Genom att derivera högerledet. Så låt oss göra en koll att det stämmer. Så ska jag derivera den här så är det ju kedjeregeln. Så jag deriverar ln av någonting. Ln absolut belopp av någonting. Och då blir derivatan 1 genom detta någonting. Och sen så ska jag då multiplicera med inre derivata. Så då ska jag derivera den här. Så gånger inre derivatan. Och då får jag derivera x, det är 1. Och den här, den kan jag ju tänka som x kvadrat plus alfa upphöjt till en halv. Så då får jag använda kedjeregeln på den här i sin tur. Då åker halva ner framför. Så jag får plus en halv. Denna minskar med 1. Så jag får x2 plus alfa upphöjt till minus en halv. Och det är samma som att jag skriver det i nämnaren. Upphöjt till minus en halv. Då blir det roten i nämnaren. Och sen har jag en inre derivata till den här. Som är 2x. Så då har jag 2x där. Så där har jag använt kedjeregeln här. Och om jag skriver om detta här. Vi ser ju här att vi kan stryka den tvåan mot den tvåan. Så vad händer? Vi har 1 genom x plus roten x2 plus alfa. Gånger. Och här tänkte jag skriva den här på gemensamt bråkstreck. Så det jag gör är att jag förlänger den här ettan. Den skriver jag som roten x2 plus alfa genom roten x2 plus alfa. Så då får jag allting på samma bråkstreck. Roten x kvadrat plus alfa. Ettan har jag förlängt. Och sen får jag plus x. Och det här är kanske inte alldeles lätt att säga direkt. Men vi har faktiskt samma uttryck här som vi har här. Så de här kan vi stryka mot varandra. Och det vi får kvar är precis 1 genom roten x2 plus alfa. Och då har vi visat att den här stämmer. Så vi har alltså de här två standardprimitiverna. Och nu tänkte jag göra två exempel där vi använder de här två. Okej, låt oss titta på de exemplen. Låt oss ta det första exemplet. Så jag har skrivit upp, samlat mina standardprimitiver här uppe. I det första exemplet ska vi bestämma primitiven till 1 genom roten x2 plus 4x plus 13.
Och det här stämmer ju inte precis med någon av de här standardprimitiverna. Men den det liknar mest egentligen det är väl den här andra. För jag säger att jag har ju x kvadrat och något positivt framför. Så hade det inte bara varit för den här 4x så hade jag haft precis denna som jag kunde jobba med. Så innan jag kan använda den här direkt så måste jag på något vis bli av med den här 4x. Och det skulle jag kunna bli genom att kvadratkomplettera innanför roten. Så det jag gör då det är att jag skriver den som x plus 2 i kvadrat. Och då stämmer det där och då har jag plus 4. Och för att det ska stämma med konstanten så får jag ha plus 9. Och då ser jag att jag har den på samma form som jag har den här. Nu har jag ju x plus 2 här innanför, vilket är lite besvärligt. Så här kan det vara lämpligt att göra ett variabelbyte. X plus 2 är lika med t. Det vill säga x är t minus 2. Och beräknar jag då dx dt så får jag denna gången, det blir enkelt, det blir 1. Så att jag kan helt enkelt här ersätta dx med dt. Och det jag får då det är alltså 1 genom och så har jag roten t kvadrat plus 9. Och nu har jag den precis på den här formen. Alfa den här gången är alltså 9. Så då kan vi använda vår standardprimitiv. Primitiven där ln absolut belopp t plus roten t kvadrat plus 9. Och så plus c. Och då går jag sist tillbaka till x. T var lika med x plus 2. Så jag får ln x plus 2 plus. Och sätter jag in x plus 2 här i t2 plus 9. Ja, det motsvarar ju precis den är lika med den är lika med den. Så då får jag tillbaka det jag hade från början. Så det är x kvadrat plus 4x plus 13. Och så plus c. Så vi ser här, kvadratkomplettering. Jag kan skriva om den så jag får den på den här formen. Och då får jag ut primitiven. Låt oss ta ett exempel till. Ja, jag var så klantig så jag råkade sudda ut det jag hade skrivit här. Så jag fick skriva det en gång till. Okej, jag ska ha kvar de här primitiverna. Och jag ska köra ett exempel till. Så låt oss titta på följande exempel. Så 1 genom roten, 4 minus x kvadrat. Och den här gången så liknar det ju mycket mer den här derivatan till något arcsin. Jag har minus 1 framför x2. Det som inte stämmer här är att jag har 4 här och jag har 1 där. Så det jag vill försöka göra nu är att skriva om det så att jag får det på samma form som där uppe. Och det skulle jag kunna göra genom att jag bryter ut en 4 här innanför roten. Och då har jag 1 minus x2 genom 4. Och sen skulle jag kunna använda då räknelagar för rötter här. För det här kan jag ju skriva som roten ur 4 gånger roten ur detta. Så jag delar upp den. Och roten ur 4 är ju lika med 2. Så det jag får här då det är primitiven och så har jag en halv. Och så har jag 1 genom och så roten ur det här. Nu har jag en kvadrat här så jag skulle gärna vilja att det här var en jämn kvadrat också. Men det kan jag ju fixa till om jag skriver det som x halva i kvadrat. Och nu har jag det faktiskt på rätt form här. Jag har 1 genom roten, 1 minus och så någonting i kvadrat. Så tittar jag på den här, det jag ska derivera för att få den, det är alltså arcsin av x halva. Och nu när jag deriverar den här så får jag en inre derivata som är en halv. Men vi ser att den stämmer precis med den halvan där. Så jag kan faktiskt, behöver inte justera med någon konstant här. Det kommer att stämma precis. Och så får jag plus c. Så där har vi primitiv. Om man tycker det är jobbigt här att tänka kedjeregeln baklänges. Så ett alternativ här i det sista steget är att man gör det lite mer mekaniskt genom att göra ett variabelbyte. Då behöver vi inte tänka efter med den här inre derivatan. Så låt mig skriva upp ett alternativ. Och det är att vi sätter t lika med x halva här.
Det vill säga att x är lika med 2t. Och då får jag att dx dt är 2. Det vill säga att dx är lika med 2 dt. Och det jag får då, då får jag en halv. Och så får jag 1 genom roten 1 minus t kvadrat. Och dx är lika med 2 dt. Så då ser vi här att de här tvåorna tar ut varandra automatiskt. Jag behöver inte tänka någonting. Och jag behöver hitta en primitiv till den här. Och det är ju bara nu arcsinus. Så då får jag direkt arcsin t plus c. Och sen får jag gå tillbaka till x. T var ju lika med x halva. Så då får jag arcsin x halva plus c. Men det är en smaksak vad man vill göra här. Det går ju bra att tänka ut det med kedjeregeln baklänges direkt också. Eller så kör man ett byte.